Nej men tjena, är det väl tisdag den 29 september, klockan är 18.07 och här sitter jag framför datorn precis som i förra vloggen hur den startade. Skillnaden är nu, jag sitter inte och redigerar en video, den la jag upp igår. Nu sitter jag inne på mathem.se och ska lägga en beställning på käk. Så kände jag bara så här: nej, jag har sånt sug efter att blogga, jag tycker att det här är så kul, jag tycker att er respons är helt fantastisk. Jag vill bara säga tusen tack för att just du prenumererar på min kanal och för att du följer, eller jag hoppas att du prenumererar på min kanal, men för att du följer mig, för att du tittar på vloggarna, för att du trycker en tumme upp, för att du kommenterar eller bara för att du allmänt är här. Men glöm inte bort att trycka like, prenumerera och den här ringklockan, så får ju du också en notis när jag laddar upp, så missar vi inte varandra. Det vore väl satans mysigt att få hänga tillsammans mer ofta, med tanke på att nu har jag liksom fått upp tempot. Jag sitter som sagt med min dator. Jag sitter med datorn och håller om man vet, fy fan, jag känns här inte att gå mig ifrån. Det är lite skillnad här nu. Den ska alltså se ut så, den ska ha en svart ram runt sig. Den här, på grund av min tvättställning som står upptryckt i hörnet där. Ja, men ni ser ju, the leftovers. Jag plockade undan min tvätt som hade torkat. Och vad tror ni hände då? Jag fällde ut den här tvätt, vad heter det? Hängaren, tvättkörfräsen, hängde jag ut och sen vinklades den, slog till den här ramen så den drog rakt i marken och klöv träramen i fyra delar. Men, återigen, jag sitter och beställer käk och insåg när jag tittar på min så här lilla shoppinglista att mycket av det här, eller det allra mesta, kanske 98,2%, är saker som jag alltid har hemma. Jag tenderar liksom att varva samma saker hemma. Kan inte du som tittar på den här videon antingen tipsa mig med recept, det vore ju drömmens dröm med ett recept på olika typ så här, alltså jag älskar ju pasta, krämiga maträtter, grytor. Jag önskar också att bli bättre på att typ käka vegetariskt. Och om du inte orkar liksom sitta och bara 5 deciliter av det här, för alltså det är så här, jag höftar ändå alltid. Jag har liksom äger knappt decilitermått och matsked och tesked och allt vad det är. Utan jag bara jag tänker, kan inte ni bara tipsa om maträtter nedan? Alltså det kan vara liksom namn på maträtter, för sen kan jag googla själv och försöka få tag i något recept. Eller såklart om du orkar, jag uppskattar ju gladeligen om du skriver en hel ingredienslista. För jag som sagt tenderar att äta samma. Sen nu är jag ju världens mest bortskämda människa med tanke på att jag har David som älskar att laga mat och också lagar mat i liksom kocknivå. Han är så enormt duktig i köket. Alltså jag får ångest, det är inte ens kul. Jag vill säga, jag tycker inte såhär, åh min köttfärssås ska vara ganska god, både vegetarisk och icke-vegetarisk. Den kan jag testa laget i, jag får ju känna på smaken på den. Ja, och när David gör den, då är det bara ratatata, finhackat, färska varor, bla bla bla. Och alltså det, ja. Så att jag står ju där och bara, hoppas det inte smakar skit när du äter min mat, bubbis. Det här är i alla fall vad jag har beställt hittills. Det är liksom allt från såhär köttbuljong, jag har beställt grönsaksbuljong, salladsost, mozzarella, vanligt såhär steksmör, crème fraîche, is och olika typ franska örter, parmesan och vitlök, lätt paprika och chili. Jag tycker de här är skitgoda att göra typ krämiga pastor på. Matlagningsgrädde, mjölk, vätskor, kött, krossade tomater, tomatpuré, ketchup, spaghetti, olika typer av pasta ända här ner hit. Herregud, jag hade ingenting kvar, jag ätit upp allt. Ja men du hör ju själv, det är ju hela kostcirkeln här. Framförallt där på slutet, Coca-Cola Zero. Så tipsa mig jättegärna om mat. För du kanske sitter där och tänker att så här, jag handlar också alltid samma, men vi handlar kanske inte samma. Så då kan ditt samma bli mitt nya, fast vi har samma. Den du. Nej men har väl jag lagt min matbeställning och tänkte att jag skulle käka lite. Men alltså, jag kom på det, jag glömde att berätta. Ni som såg min, vad blir det nu, näst senaste video, där jag rant om att jag var så lycklig över att jag hade fått tag i Lina Ahlborgs parfym på Nordic Feel. Orden gick igenom, orderbekräftelsen kom, pengarna drogs från mitt konto. Men jag har suttit hela helgen och tänkt så här: jag fick en parfym, I fucking need it. Nej, inte denna gången heller. Idag fick jag ett mail från Nordic Feel att jag är en av dem som inte lyckades få hem en parfym. Och varför då? Jo, för tydligen så var alla vi som satt på hemsidan och klickade sönder våra liv och la den här i varukorgen snabbare än blixten själva, vi var för många. Vi slog väl något, så jag läste någonting om att något besöksrekord på Nordic Feels hemsida. Och på något konstigt sätt så blev det något bugg i systemet som resulterade i att vi lyckades liksom beställa en produkt som inte fanns. Alltså att systemet tog emot ordrar, men det fanns inte produkter nog, för de var redan slutsålda när vi klickade igenom köpet. Så idag fick jag ett meddelande om att det kunde ta typ 5-7 eller 6 eller vad det var veckor att få en ny batch. För de hade bestämt sig för att de skulle ta in en omgång till. Jag liksom försökte beställa både kläder från olika kollektioner och nu då även den här parfymen. Lyckades alltså inte, men det kan man säga. Om ni undrar vad det där var som lät, så var det inte att jag pissade i handfatet eller i vasken, utan jag ska käka mozzarella. Jag var så jäkla sugen. Det är onsdag den 13 september, det är fan sista dagen på den här månaden, det är helt sjukt. Och jag har precis fått hem min leverans från Mathem. Alltså jag fucking love Mathem.
Ingen är väl gladare än jag, för att jag hade ingen mjölk hemma och jag gillar inte att dricka kaffe utan mjölk. Så jag har inte druckit min morgonkaffe än, och det behöver jag. Och klockan är strax efter 11. En annan kul sak som jag efterfrågade, eller som jag såg på YouTube, jag kommer inte ihåg vem det var jag såg som gjorde det, om det var Jaclyn Hill som hade lagt ut en så här assumptions about me, era förutfattade meningar om mig. Så jag la ut en sån på min Insta-story och frågade ifall det fanns någon som hade några förutfattade meningar om mig. Och det fanns det. Så jag tänkte att jag skulle ta dem lite nu under vloggens gång, att så här läsa upp några av de förutfattade meningar som några av er har om mig. Den första, den här är ganska hård, eller jag tycker det. Jag tog den så här, jag bara, what, excuse me? Du verkar superhärlig, men jag har hört att du inte alls är likadan in real life mot fans som i YouTube-videos. När jag såg den, jag bara, aj. Alltså det är verkligen typ mitt viktigaste sen jag började med sociala medier. Och när jag började med sociala medier så fanns det inte fans. Sen så blev det en jättehype, för några år sedan var det liksom så här. Men mer eller mindre varje gång man var på stan så kom någon fram och bara såhär, gud hej, jag vill bara säga att jag följer dig, jag har kollat på någon challenge du har filmat med någon, eller såhär att folk gillar den. Och det är ju för fan det bästa som finns. Alltså det är ju helt sinnessjukt. Jag glömmer ju liksom lite bort typ att det finns en enda människa där ute som typ tycker att något jag tycker kan vara vettigt, bra, smart, hjälpande, peppande, alltså allt sånt. Så för mig är det liksom, är det någonting som är viktigt i det här, den här lilla världen, den här lilla familjen som jag byggt upp, så är det för fan din och min relation. Och nu svor jag som att jag var arg på personen som har ställt frågan, och det är jag inte. Men jag menar bara att så här, det är super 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 viktigt för mig att de som träffar mig, om någon springer på mig på stan och känner att så här, han vill jag gå fram och säga hej till, för att honom tittar jag på YouTube, alltså då ska väl den personen känna att det är jag. Alltså jag kan personligen inte tänka mig något värre än att någon skulle bara, oj, du var inte alls som i dina videos. Sen finns det ju ett spelutrymme för också att så här, vissa dagar kanske man inte mår bra, man kanske inte är så pigg, man kanske är inte fan vet jag, och eller inte beredd, om man blir lite så här tagen på sängen, alltså lite så här chockad, man bara, åh min gud. Men det jag vill säga är så här, jag är absolut så som jag är i mina YouTube-videos. Jag hoppas inte det är fler som tänker att så här, eller har hört det, det skulle vara fruktansvärt, för det skulle jag absolut inte säga stämmer. Alltså den förutfattade meningen stämmer inte om mig. Jag hoppas verkligen att jag är som i mina YouTube-videos, eller att jag bara allmänt är jag. Så även när du träffar mig. Och även, jag tror till och med att så, även om jag hade haft den pissigaste dagen, alltså att jag var så dålig humör och någon kom fram till mig, så hade jag känt att det hade gjort min dag så pass mycket, så att jag hade bara, alltså var verkligen så här mån om att få den tiden med den personen, även att jag är jätteledsen. Sen om det har hänt någon, att någon har varit fram och sagt hej och jag har varit otrevlig, då vill jag bara be så fruktansvärt mycket om ursäkt, för det, jag känner inte igen mig själv i det, kan jag säga. Det låter inte som jag. Det var en förutfattad mening som inte är sann. Nej men alltså, här har vi veckans hemhandling. Min känsla av dig är att du är en person som alltid måste klaga på någonting hela tiden. Den kom lite som ett brev på posten, skulle jag vilja säga. Och alltså, nej, verkligen inte. Och precis som den förra, antingen så har jag bara extremt jävla skev självuppfattning, eller så stämmer inte alls det här överens. Men det är ju förutfattade meningar som sagt, så att det är ju uppenbarligen inte från personen som känner mig, utan det är så här, tankar, känslor, kanske ett rykte du har hört, eller typ bara en uppfattning som jag då har gett. Och det känns ju jävligt deppigt. För att det, och sen att typ vara snål, är väl typ bland de osexigaste och mest oskärmiga egenskaperna jag vet hos en människa. Och att nej, gud, jag tycker inte att jag klagar. Jag tycker att jag håller igen väldigt mycket på klagandet och försöker snarare se saker från den ljusa sidan, eller försöka hitta positiva saker, och framförallt typ flytta fokus från saker som kanske är negativt. Att så här, visst har jag dagar där jag bara så här fullständigt sjunker i det och bara blir så här, vill typ bara sitta och beklaga mig. Men jag klagar sällan högt då. Jag har nog en tendens då att vara tyst i mig själv och lite bearbeta det själv, och kanske att det utformar sig i någon form av dålig energi. Men jag tror sällan att jag haft det i en, jag tror inte jag hade valt att vlogga en sån dag. Visst, en sån grej kan ju komma under dagen, men få dagar som jag kanske känner att jag har en sån riktig dipp där jag känner att så här, energinivån är low, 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 och jag bara känner såhär, nej, jag orkar inte. Just för att jag inte känner mig motiverad. Inte för att jag på något sätt vill måla upp en osanning kring mig själv om att såhär, åh, jag ska bara filma när jag är på topp. Det har jag liksom inget behov av, men mer bara så här, jag hade nog inte sträckt mig efter kameran och inlett en vlogg eller varit så motiverad allmänt om det var så att jag kände mig nere, låg, deppig, ledsen, sur, arg på samma sätt. Visst att det kan ha hänt ett par gånger, men jag tror inte, nej, jag håller faktiskt inte med. Det skulle jag faktiskt säga är en falsk förutfattad mening om mig. Jag upplever inte att jag klagar mycket. Varken här på YouTube i mina videos eller i min vardag i övrigt när kameran inte är med. Jag skulle inte säga att jag, nej, jag håller inte med.
Det är inte sant, det stämmer inte. Klockan är 15.30 och jag tänker, innan jag tar de två sista förutfattade meningarna som några av er har haft om mig, så tänker jag att jag vill be om följande. Om du sitter och tittar på den här videon och tänker att så här, fan, det här var ett jävligt roligt inslag, det här gillade jag, ge då videon en tumme upp. Det är kommentarer, tumme upp och prenumerationer som gör att jag vet att så här, gillar du det jag gör. Prenumerera på mig betyder att du vill se mer av mig. Gillar du videon så betyder det att du gillar den här specifika videon. Och kommenterar du så är du fan en bror, syster, allt det där ni vet. Lämna också en kommentar om det är så att du sitter på massa härliga recept eller grytor eller andra grejer som du kan tipsa mig om. Det är gärna så med vegetariska twister på det, för att jag vill börja äta mer vegetariskt. Ni såg ju i början av videon där jag pratade om min inhandling. Det tenderar ju att bli liksom en copy-paste varje gång, att jag köper samma. Och det är jag trött på. Så ge mig gärna tips. En utav de förutfattade meningarna som någon av er har haft om mig är: du är introvert. Och ja, alltså jag kan ju säga så här: hade du frågat mig för några månader sedan så hade jag förmodligen bara: nej gud, jag är så extrovert så det är inte klokt. Tills jag liksom har insett att jag typ är lite introvert. Alltså med det tänker jag, jag är supersocial, älskar att umgås med mycket människor och liksom allt sånt, och får ändå mycket energi av det. Men har också insett att det tar så enormt mycket energi av mig också. När jag typ har haft större grejer eller umgåtts mycket intensivt med mycket folk, så har jag så här extremt behov av att jag bara, nej alltså, jag behöver zone out. Jag behöver lägga mig på soffan, zappa på tvn eller knappt lyssna på någonting alls och bara så här ladda batterierna. Jag vill typ inte prata med någon, jag orkar inte smsa, jag orkar inte snapchatta, jag orkar inte ringa. Men hur fan förklarar man det när man alltid har varit en person som är så här: jag vill vara överallt och ingenstans, och typ jag vill bara hänga överallt och göra allting på samma gång. Helst exakt så, på en och samma gång. Jag har ju insett att jag också har ett sånt behov av att jag måste ladda batterierna. Och för mig ladda batterierna genom att jag typ gör det själv. För några år sedan till och med, så kunde liksom, alltså jag vet till och med att min mamma sa när jag skulle flytta hemifrån att de bara: vi var så oroliga för dig Jakob, vet du hur du skulle klara dig själv, för du har ju ett sånt behov av att vara med någon hela tiden. Du vet, vi kunde ju knappt skissa bort när du var liten. Ja, du var undrar ju direkt när vi skulle komma hem igen. Alltså du vet, på den nivån. Jag kunde liksom, det kunde vara så här att mamma och de var borta på kvällen och skulle sova över natt någonstans, och jag bara: nej men alltså det här, jag får ingen bra känsla i magen, jag känner mig, nej det här känns inte bra. På den nivån. Men jag som är så extrovert, alltså ja, då var jag nog förmodligen jävligt extrovert, alltså i den tiden i mitt liv. Men har väl sen över tid lärt mig, 29 years later höll jag på att säga, men så dramatiska ska vi inte vara, jag fyller ju 30 år, jag är 29. Det här har inte pågått sedan jag var nyfödd. Jag har ett större behov av att ladda batterierna i min, alltså att jag börjat njuta av att vara själv. Alltså att jag tycker att det är så jävla skönt att vara ensam. På de tillfällena som jag väljer det själv såklart. Och med ensam menar jag alltså att så här, att kunna bara så här, ta en dag med mig själv. Så ja, jag är nog introvert. Alltså jag måste nog säga att jag har typ en introvert sida som får en extrem urladdning i en extrovert sida många gånger och ofta. Och jag blir nog uppfattad som att jag är extremt extrovert, alltså att det finns liksom ingen stopp på min extroverthet. Men har liksom vid 29 års ålder insett att så är det ju inte alls. Jag är ju ganska introvert ganska mycket också. Så jag är någon form av hybrid, lite of both worlds. Nästa förutfattade mening är att du kan vara lite snäll för ditt eget bästa, sätta andra framför dig själv oavsett hur du själv mår. Jag kunde ha trott att det var min mamma som skrev det, eller en bästa vän till mig. Alltså det är verkligen jättesant. Jag har nog i mitt liv varit lite orättvis mot mig själv, alltså i form av att jag har, exakt så som den förutfattade meningen lyder, att jag har satt andra framför mig själv. Att ibland när jag kanske har behövt bli lyssnad till eller bara få bry mig om mig själv, eller alltså så här, så har jag en tendens att sätta alla andra framför mig själv och lite så här hamna i sista rummet, alltså att bli tagen lite för givet, att så här, det finns någon underdål förväntan, framförallt mycket förr och från många olika håll och i många olika former av relationer, så har jag blivit tagen för givet, alltså att man tänker att Jakob alltid peppat, glad på, ställer alltid upp, ordnar alltid. Alltså jag har ofta känt att det har lämnats väldigt lite utrymme till att så här, men vad vill Jakob, eller vad känner Jakob? Man tar bara för givet och jag är, det blir alltså det är lätt att bli sur på mig, det är lätt att hålla det emot mig om jag typ säger nej i någonting, för att man är så van med att jag alltid säger ja och ställer upp och är den som är av sig och koordinerar och fixar. Och när jag lite tar ett steg tillbaka så blir det tyst, eller så blir jag lite straffad för det. Alltså inte straffad på något, alltså ni missförstår mig rätt. Då hör man inte av sig till mig heller, eller typ så här. Och då, det kan vara kämpigt. Och sen så har jag jättemycket problem med att sträcka ut handen och be om hjälp när jag behöver hjälp eller känner att så här, prata av mig eller ventilera. Jag är ju, återigen, som föregående frågan, förmodligen lite introvert, eller ganska mycket introvert, mer introvert än vad jag trott. Har också blivit expert i mitt liv baserat på de erfarenheter jag har i livet av mobbning och utanförskap och så. Jag har blivit lite så här att jag håller mycket inom mig. Jag bearbetar jättemycket i det tysta i mig själv, och det kan vara små och stora saker i livet, men jag håller väldigt mycket inom mig själv. Och jag har nog blivit min egna bästa vän, eller min egna allra bästa vän kanske man ska säga, att jag håller så mycket inom mig, att jag är så självsäker i att jag kan lösa
lösa mina problem själv. Jag kan bearbeta dem själv. Det handlar inte om att jag är rädd för, jag är liksom inte konflikträdd eller rädd för någonting sånt. Men däremot så är jag bara så van med att hantera mina känslor och mina problem och mina, vad ska man säga, skov i livet. Alltså ibland är ju livet super super magiskt fantastiskt. Det är långa långa perioder, och sen så kommer det ju saker i livet som är jobbigt, och jag är så van att bearbeta det inne i mig själv. Det var allting för den här videon, hoppas verkligen att du tyckte om den. Glöm inte att trycka på gilla, prenumerera, lilla ringklockan och kommentera nedan. Så tills vi ses nästa gång, kom ihåg att du är fantastisk precis så som du är. Take care, bye!